Nej men hej! Hallå! Hur är hej, det? Steffen. Jo, det är bra faktiskt. Det är väldigt skönt. Kommer du ihåg att här stod vi precis för ett år sedan. Mm. Fast då hade vi vandrat upp för bergen till kapellet. Och ja, ner hade vi blivit bitna av hundar. Ja, vi hade skrämt hundar. Och... Ja, och vi hade gjort grottvandringen. Ja. Det var jätteroligt. Och då hade vi en liten grej att vi skulle ha med i packningen till denna resan. Ja, exakt. Vi pratade ju om att vi skulle ha med oss en pannlampa. Ja. Ja. Och den enda som tog med sig pannlampa, det var ju du. Ja. Ja, det är tokigt. Men idag är det ju egentligen då första dagen är det ju idag. Ja. På våra resa. Och då har vi valt den här, vi är på den här restaurangen nu. De sitter här inne. Och vi väntar på våran mat. Och så här har det varit idag också. Först var det ju lite kyligt. Eller kyligt, vad ska jag säga? Jo, men det har inte varit jättevarmt. Det blåste ju och solen kom och gick och sådär. Jag tittade ändå på termometern utanför hotellet igår kväll. Ja. Den stod ändå på 20 grader. Oj, ändå så var vi lite frusna. Ja, frus. Ja. Men sen så på efter lunch på AV3 ungefär. Så kom solen och då blev det ju jätteskönt. Mm. Det ju var, då var det ju fantastiskt. Så det har ju blivit ett bad idag liksom i havet och så. Och det vattnet är ju fantastiskt skönt. Det är ju säkert en 20, va? Ja, jag vet inte. Jag har inte testat. Nej. Men ska vi prata lite om dagens händelser idag? Ja. Ja, det tycker jag med. Jo, nej men vi började ju så smått där med, i början där. Folk har fått tänka till lite granna och funderat lite över sitt liv överlag egentligen kan man ju säga. Var är jag? Vad vill jag? Man sätter lite mål och lite sådana saker. Vad som är viktigt för den. Sen har vi då jobbat med våran core. Haft lite sådana här roliga knipövningar och annat. Ja, det var väl det. Och sen så var det trevligt där på eftermiddagen. Vi åt lite lunch och annat och så. Och sen skulle vi då ha lite löpträning. Så vi har haft lite löpskolning med alla där. Och vi har jobbat med hjulet och draget. Och övat på det lite koordination. Att vi ska jobba 1, 2, 3. Och det var lite svårt för vissa att hitta den här rytmen. Valstakten, så vi kanske ska byta buggen till vals nu, Steffens. Ja. Och sen så sprang vi bort och då har vi vår lilla konferenslokal. Ja. Och där säger vi så här att men lägg era grejer här så låser vi oss det gör ju ingenting liksom. Så går vi bort till stranden och kör våra intervaller. Vi har kört intervaller och det ska jag säga. Alla var med och sprang. Ja. Och helt grymt. Alla bara körde på liksom. Sådana kämparglädje det var. Sen kom det tråkiga. Ja, det kan man ju lugnt säga. Så här var det då. Lollo var kvar där borta. Och vi andra var ute och sprang tillbaka och sådär. Jag och Petra och vi tog en liten extra löpning. För vi var ju inte med på intervallerna så vi körde lite extra här och sådär. Och när vi kommer tillbaka så var det du som ropade på mig, Stefans. Ja. Helene, var är nyckeln till konferenslokalen? Alla står och väntar på utsidan för att komma in på sina rum. Och då var klockan ganska mycket, men vi skulle vara här 8. Nej, den har Lollo, så jag har inte sett Lollo. Nej, ingen har sett Lollo. Och sen så säger jag att du får ringa till Lollo. Ja, men jag har inte Lollos nummer, sa ju du. Nej, ja. Och det, min telefon hade ju Lollo. Ja. Så du fick ju ringa till gymmet. Ja, för så är du. Ja, det är bara att gå och knacka på rum 12:39. Exakt, ja. För jag tänkte hon kanske var där. Men det var ju inte. Du fick ringa till gymmet för att få tag på Lollos telefonnummer. Men hennes telefon hade ju slocknat. Det var ju död. Ja. Det var ju tom på batteriet. Och till och med Bert började många stav bara helt. Vad är det här? Vi behöver komma in i våra rum. Så jag fick springa hämta städerskan till slut. Ja. Och så fick hon öppna för oss. Och sen så var jag och Petra ute och letade efter Lollo. Och naturligtvis så har hon ju fastnat här på den här restaurangen. Och känner ju allt och alla här också. Det tar ju tid.
ta tid för henne och kinga på alla. Så där satt hon i goda ro. Sen är det mer roligt som har tyckt upp henne idag. Lollo hade med sig vandringsstavar. Ner. För att de som kanske nu inte ville springa med eller någon som skulle gå med stavar, för det är ju fantastiskt, tror jag ni. De här vandringsstavarna har vi glömt på bandet vid flygplatsen. Så de är borta på flyget, borta vid där vi landade. Där är stavarna. Så vi får se nu om vi får tag på dem, för nu har vi fått ringa lite här och försöka få tag på de här stavarna. De som var så lätta att checka in. Ja, de... Jag fattar inte hur vi kunde glömma dem, men så kan det bli ibland emellanåt. Så vi får se om de här vandringsstavarna kommer fram till långlöpningen eller vandringen, om några vill ha dem. Eller om vi får helt enkelt hämta upp dem på flygplatsen. Ja. Det var väl i korta drag det som har hänt egentligen idag. Men det är väldigt trevligt. Ja, det är underbart. Väldigt fantastiskt gäng tycker jag. Ett underbart gäng. Alla börjar känna varandra lite nu idag. Det är det som är så himla roligt. Ja. Man märker det så väl. Och folk bjuder på sig själva och vi skrattar och så. Så att det är fantastiskt tycker jag. Imorgon då har vi ju lite föreläsning igen och vi har ju hit-training ska vi ha. Sen, jag kommer inte riktigt ihåg vad vi ska göra på eftermiddagen, men det dyker väl upp också. Det har vi på schemat. Var det inte vi skulle bada eller? Ja, det kanske är något med Lollo. Nej, jo det var det. Ja, det kan nog vara något sånt. Det var det. Ja, vi får se vad som händer. Men det känns ändå ganska positivt med vädret. Det är inte lika varmt på kvällen som det var förra året. Det är det inte. Det var länge sedan. Jag får faktiskt ha jeans på mig idag. Så. Men det är skönare idag tycker jag än vad det var igår. Imorgon ska det bli ännu varmare. Ja, det finns hopp om det. Det finns hopp. Jag fick lite färg idag. Det är fort. När väl solen kommer så går det fort. Jag behövde inte solfaktor 50 i år i alla fall. Jo, tar vi lite mer färg på kroppen va? Kanske. Ja. Men vi kanske måste gå in och äta snart, eller vad tror du? Ja. Vad tror du om Ulf på onsdag? Ja, det kommer bli klockrent. Det kommer bli väldigt spännande, tycker jag. Ja. Det är bäst att inte prata förut ifall han kommer bakom. Men det kommer bli en supergrej. Ja. Jag tror faktiskt att han börjar bli lite nervös. Ja. Eller vad tror du? Ja, han frågar lite ibland, men fråga Helen, säger jag. Ja, han har inte vågat fråga mig ännu. Stackaren. Ja. Men han håller väl sig på sin plats här nu. Han vågar inte riktigt göra grejer. Nej. Det är bra. Och lilla fiskebin där borta. Ja, exakt. Det ser ni. Kolla vad fint. Ja. Det är ju skitigt. Och jag vet inte, jag tror faktiskt att vi ska ner och äta där imorgon. Ja, det är... Det är gott. Men du är ju hungrig. Ja, det är jag med. Ja. Så att... Nu behöver vi en kopp. Hä? Nu behöver en kopp också. Och så säger vi väl tjingeling. Tjingeling. Vi syns imorgon. Jeps.